Ja Dennis, du har testat lite av en klassisk modell, nämligen K2 Mindbender som ska ha fått ett litet ansiktslyft nu till 2027 då. Hur tyckte du att den här skidan var? Jo men den har verkligen behållit det som var bra i förra serien. Och lite som de snackade om, det är en ny skida, det är nytt DNA de pratar om. Men jag tycker de har tweakat dem till det bättre. Jag gillar de gamla, men nu har de finslipat på framförallt greppet. Jag kunde skjuta på i både Hovde och nere i lite brantare turisten med full kontroll. Man vet vad man har under fötterna och de gillar verkligen att variera svängtyp och miljö. Första åket så kände jag mig hemma nästan direkt på dem. Så grym skida. Kul att höra. Hur underlaget går att säga liksom om någonting om isgrepp, eller är det så pass mjukt att man får fast vad som helst där i Vemdalen idag? Eller? Nej men vi har bra snö, absolut. Jag har inte riktigt hittat några isfläckar än, så jag kan inte säga att jag har varit på grävt is med dem än. Men jag är helt övertygad. I och med att det är lite material i skidan så märker man att den hade mest troligtvis greppat. Bara det är jag som skidåkare som gör jobbet för att få dem att sitta. Ja men härligt. Går det att säga något om svängradien på den här? En tajta svängar eller lite längre? Hur upplever du? Ja men just den här 83an eller 183an skulle vara någonstans närheten av 17 meter. Lite av en favoritradio för mig, så direkt när man ställde sig på den så märkte man av att de större svängarna känns kontrollerade, men just att den vill även kunna köras lite i andra svängradier. Jag tror det har mycket med hur den är uppbyggd. De har väl flyttat rockerprofilen någon centimeter och ändrat materialen, och det känns som att de har finslipat på de små bra detaljerna, utan tvekan. Men en mellansväng till en lite större sväng är ju där de trivs som bäst, man verkligen kan köta på lite grann. Ja, kul, låt som en skida du gillar. Jag känner liksom lukten av ett högt betyg här. Vad får de i betyg? Nej men jag skulle nog säga att på en skida med den här radion och den här bredden, så den är uppe och sniffar på en 5. Och jag tror jag faktiskt vågar sätta min första 5 på den här. Då får du den första 5 från mig också. Ja, då står jag här med Jesper Highland, Freerides kanske mest rutinerade testskidåkare. Jag vet inte hur många år du har varit med. Inte mycket har förändrats, men du har en ny snygg mustasch i år. Bortsett från det, vad tyckte du om de här skidorna? Mindbender 96 från K2. Ja, men det är en rolig skida. Och det är kallt och bitigt idag, mustaschen värmer så det är skönt. Den är 183, så den är lite längre nu. Det står inte på skidan vad det är för radie, så att det är svårt att säga. Gissningsvis skulle jag säga att det ligger runt liksom 17-18, alltså lite längre. Och det märker man när man sätter skidan på kant och trycker till, att det blir liksom long turn. Vi får reda ut det med någon från K2 senare i den här videon och se hur pass nära du lyckas pricka den gissningen. Ja, vi får se. Det är kanske där det ryker. Men, det är en stabil skida. Men den blir lite längre svängar. Så gillar man att stå på fart och inte köra så korta slalomsvängar, då är den bra. Kör lite korta sladdsvängar. Försökte korta ner dem lite. Man märker att tailen är lite hårdare på de här också. Så att man får lite sprätt ut i svängen, så är den ganska rolig och kvick så att köra liksom korta sladdande med. Men stora skärande, då är det liksom bara stå på. Den klarar det, men det är svårt att få ner svängarna. Jag gissar att många som kollar på den här filmen undrar, är det kanske folk som äger ett par Mindbender sen innan? Jag vet inte om du har färskt i minnet, men vad skulle du säga är den största skillnaden med den här nya Mindbendern kontra K2s tidigare Mindbenders? Om jag skulle jämföra skulle jag säga att den gamla, till exempel Carbon, de är lite mjukare, så de är liksom mer lekfulla på det sättet. Den här tycker jag upplever att den är lite styvare och lite mer fartstabil och inte kanske lika svängig heller. Men den går att åka fortare med och den känns lite tryggare. Så det ska jag säga är skillnaden som jag upplever. Tycker du att uppgraderingen har blivit till det bättre?
Det är egentligen olika skidor, så det beror på vad man vill ha. Vill man ha en fartstabil skida som lägger lite större skärande men som fortfarande har den här ganska lätta lekfulla, då är den perfekt. Jag skulle säga att absolut, har man liksom en stor pist i rad där man är ensam och kan stå på, då är den klockren. Och vad får den för betyg? Den får en 4. Tackar vi dig Jesper för det, men innan de som kikar på den här filmen glider vidare in på nästa film, vad ska de göra då? Då måste man ju gilla klippet och så får man prenumerera på Freerides YouTube-kanal, så får man en notis när vi släpper nya videos. Exakt. Ja, Cornelia, du har provat den här skidan Mindbender 96. Just den här har lite annan färg än de vi har sett tidigare teståkare stått med. Men hur var de att åka på? Men den här skidan tycker jag om väldigt mycket. Den är lite hårdare, klarar av lite högre hastigheter och den är väldigt skön att liksom bara glida omkring på. Ja, och är det något du gillar så är det ju höga hastigheter med tanke på att du tävlar i speedski på ganska hög nivå. Går du att utveckla med? Vilka egenskaper mer uppskattade du eller inte uppskattade hos den här skidan? Nej men det går att trycka på rätt mycket, den är en tacksam skida. Så ja, men jag har kört på både lite flackare backar och lite brantare backar och det funkar för det mesta. Så jag kan tänka mig att den är lite svårare för runt om det inte går lika fort och kanske inte en skida jag hade kanske lekt runt på samma sätt. För den är lite styvare, lite svårare att få runt, men jag tycker att den är väldigt skön. Jag har ganska aggressiv åkning och då passar den jättebra till det. Ja, men jag förstår. Så en skida för den som gillar att dra på ordentligt i hög hastighet. Vad får den för betyg? Alltså jag skulle nästan säga att den får en 5 av mig personligen. Men jag kan tänka mig att den är lite svårare om man inte har åkt riktigt jättemycket skidor. Men det är absolut en skida att kunna tänka mig själv. Härligt, en 5 från Cornelia. Då får du en 5 från mig. Ja, Cornelia, du har provat K2 Mindbender 96 och det här är väl herrutförandet som du har gått på. Men jag tror, om jag har förstått det rätt, att det inte skiljer så mycket mer än längderna emellan dem. Men hur var den att åka på? Jag tycker att den är rolig. Den är väldigt lätt under foten men väldigt stabil. Lite av, alltså, åt det hårdare hållet. Men fortfarande inte liksom en tung och jobbig skida att manövrera om man säger så. Hur var den liksom, hur ser det ut i backen idag och hur tog sig den här skidan an förutsättningarna som är i Vemdalen just nu? Ja, men det är väldigt fina pister, väldigt fin snö. Det är varken isigt eller buckligt eller något sånt där utan väldigt jämnt. Och jag tycker att den står sig väldigt bra i det, men det här är absolut en skida som vill vara utanför pisten skulle jag säga. Jag tycker inte att den är någon så här super speciell eller sticker ut i pisten direkt. Den står bra, men den här kommer nog vara mycket roligare att ha om man vill ha någon mountain men som ändå är lite mer att vara utanför pisten tänker jag. Det låter ju som en skida som ändå funkar typ på hela berget. Men var det någonting som du känner att den levererade lite sämre på? Nej, inte direkt. Jag tycker att den, alltså det var mer bara att jag inte tyckte att den stack ut. Jag vet inte riktigt heller hur man ska förklara det. Det var inte att jag tycker att den saknar någonting så som jag kan sätta fingret på. Utan mer bara att så här, jag kunde göra vilka svängar jag ville och jag tycker att den står sig bra. Men det var inte heller att jag kände så här, nu svänger vi eller så här, nu gör vi det här. Utan den jobbar på bra bara. Den gjorde jobbet men ingen övertid. Nej men exakt. Men jag tror just att om jag hade haft den här utanför, mer i off-pisten, så tror jag nog att den hade stuckit ut snarare där. Jag förstår. Vad landar den på för betyg då? Den landar på en 4. Tackar vi så mycket för det. Yes, jag står här med Gustav från K2 och den här nya uppdaterade Mindbender 96. Berätta vad som har hänt här egentligen. Här har ju hänt väldigt mycket. Den är helt omgjord, så att det enda som är kvar är egentligen namnet, Mindbender. Sen är det en helt renoverad skida. Shapen är ny, innanmätet är nytt. Ett helt nytt tänk med skidan helt enkelt. Och liksom, det är väldigt många där ute som har Mindbender skidor. Vad kan de räkna med om man köper en ny nu då till nästa år? En ny Mindbender, då blir det en lite lättare skida, lite mer livlig, men också
en väldigt dämpad skida. Vi har satt in puckar i skidan. Här uppe ser vi 2 stycken som sticker ut lite grann. Och det är ett material som vi kallar dark matter, som är en blandning av plast och metall egentligen, som minskar vibrationerna väldigt mycket. Så då behöver vi inte ha lika mycket metall i skidan för att den ska hålla sig dämpad, utan vi kan dra ner på metallen på en lättare skida, lite mer livlig feeling, men fortfarande att den inte är orolig. Det låter ju riktigt bra. Vart gör den sig allra bästa skulle du säga? Den här 96an, det skulle jag säga är en klockren skida om ni vill ha en skida för allting egentligen. Den blir ju en mycket mindre serie. En 88, 96, 101 och 111. Så 96an är den skidan som funkar till allt skulle jag säga. Perfekt Dolmanto-skida med andra ord. Ja, men stort tack!